Triss i fastighetsrapporter, momentum för Volvo och storstädning i Kinnevik. Varmt välkomna till dagens börsfrukost. Kalendern säger 6 juli och Stockholmsbörsen ser ut att gå mot en öppning runt nollan efter fredagens rekord. Med oss här i studion har vi EFNs analytiker Ture Wester och Jonathan Glass till vardags redaktör för Börsrunds och Börsfrukost. Wall Street var ju stängt i fredags eftersom att amerikanerna firade 4th of July här i helgen, men ser ut att öppna ganska starkt. I alla fall tekniktunga Nasdaq ser ut att gå mot en öppning på plus 0,7%. Någon kort tanke kring sentimentet här? Ja, men det har väl inte hänt så mycket i USA under helgen. Trump har väl varit upptagen med att få olika avstängningar hävda. Men lite intressant med liksom att man roterar, verkar det som, ur liksom tech och AI lite grann och in i mer sektorer som har gått lite svagare. Just det. Men det händer åtminstone grejer på den nordamerikanska lastbilsmarknaden, för att Act Research har ju släppt orderingångssiffror här nu för juni månad som visar på momentum då uppgick till preliminärt 31 400 fordon, vilket ju jämfört med juni månad i fjol då steg med 231%. Precis, ja, det är alltså upp över 200% på ett år. Ska man komma ihåg att förra året var det väldigt svagt. Men de här 31 400, det kan man ändå jämföra med för maj månad nu. Alltså förra månadssiffran vi fick på 26 500. Så alltså upp nästan 20% på bara en månad. Det här talar ju för Volvo liksom. Att det går starkt. Åkerierna vill ha lastbilar. Fraktpriserna tuffar på. Borde ju peka på att ekonomin går ganska starkt och att då Volvos orderbok kommer vara fortsatt rätt fullpackad. För redan innan det här var man nästan slutsålda för leveranser i år. Nu är då frågan, kommer man behöva öka takten för att kunna leverera mer i år? Eller är det nu så att man bokar in i början på 2027? Någon tanke kring Volvo-tur annat än att det här ser bra ut för dem? Ja, men starkt och väl också liksom positiv signal för andra inom fordonsindustrin. Bulten rapporterar ju på fredag, vet jag. Så kanske en liten uppreaktion där. Vi håller utkik efter Bulten på fredag alltså. Vi har också fått en hel del rapporter här på morgonen i fastighetssektorn. Bland annat Wihlborgs som kommer in lite bättre än väntat. Kort tanke kring Wihlborgs. Precis, lite bättre än väntat. Tillbaka på positiv nettouthyrning. De hade ju en lång svit där med typ 11 år med alla kvartal i rad med positiv nettouthyrning. Sprack i förra kvartalet. Nu är man tillbaka på plus. Skönt. Liksom ganska ljummen men ändå något bättre. Och sen fick vi då för lite knappt 2 veckor sedan besked om att de köper Castellums fastighetsbestånd i Skåne. Man skriver också i rapporten här att kostnaderna för administration var i kvartalet högre än normalt då man har de här transaktionskostnaderna då. Det var ju en affär som fick Wihlborgs att backa på börsen medan Castellum steg. Vad tänker du om att Wihlborgs har gjort den här affären? Börsens dom var ganska klar att Castellum är vinnaren och Wihlborgs är då förloraren. Wihlborgs har varit historiskt framgångsrika genom att växa ganska lagom fort med ganska låg risk. Nu köper man fastigheter för 13 miljarder. Jättemycket pengar för Wihlborgs och det driver upp skulden ganska mycket. Finansieringssituationen verkar lite oklar. Man pratar om nyemission som ett alternativ om det känns rätt, lite sådär luddigt. Men det känns som att man kanske håller på att finta bort sig själva lite grann här nu när man är så aggressiva. Och samtidigt känns det som att marknaden börjar se allt mer positivt då på Castellum. De har ju gått bättre än fastighetsindex och fick idag en höjd rekommendation bland annat av Barclays. Vad säger de om Castellum i relation till den här affären? Ja, alltså det Castellum håller på med, det är väl redan sagt mycket om det. Man håller på, man säljer av sånt man inte känner. Visar ju ändå på att man kan få betalt för fastigheterna på marknaden till ungefär bokfört värde, till och med lite högre i vissa fall. Och det här är ju någonting som ändå höjer förtroendet för hela fastighetssektorn, att substansvärdena är någon form av golv för vad bolagen kan vara värda. Och på så sätt är ju det någonting som borde gynna hela sektorn, även om marknaden inte alltid verkar se det så.
Vi ska se bra vad jobbat. marknadens dom blir här alldeles strax. Stockholmsbörsen håller på att vakna till liv. Jag tänker att vi kan prata lite kort här samtidigt om Fabege som ju också har rapporterat idag, också lite bättre än väntat. Ja, precis. Fabege såg bra ut. Ganska bra i alla fall. Förvaltningsresultatet lite bättre än väntat. Hyresintäkter och driftöverskott i linje ungefär. Lite negativ nettouthyrning där som har väntat, där man har några gäster som flyttar ut. De måste få ner vakanserna, är väl det omedelbara problemet där. Ja, vi ser ju här att Stockholmsbörsen öppnar glatt, en öppning på 1,2% och storbolagsindex även det lika mycket. Fabege stiger 1,7%, Wihlborgs 1,4% och Catena som ju också har rapporterat lite under förväntan på morgonen backar här marginellt ska vi säga. Ja, precis. Catena som var lite svagare än väntat. De har ju köpt fastigheter i ett rasande tempo de senaste månaderna. Mycket i Finland, mycket logistik, men de har en ganska stark balansräkning och ligger liksom lite under skuldmålen, så de kan nog fortsätta på den här köpräden ett tag till. Ja. Ser ut att vara väldigt starkt här på börsen. Jag ser, är det Sandvik som är upp nästan 4%, va? Exakt. Skanska också starkt. Det är, ja, tung industri verkar fortsätta premieras på börsen. Ja, och vi hade ju, det kan vi också nämna idag, att vi hade ju väldigt många bolag som slog all time high i fredags. Så att börsstyrkan fortsätter. Vi kan ju också konstatera då att Sivers handlas ner nästan 10% efter fredagens nyhet om att en långivare, Bootstrap, har valt att konvertera ett lån till aktier. Vad betyder det här egentligen? Jo, men det är ju det är alltså att man har lånat pengar på ett så kallat konvertibellån, alltså ett lån som kan omvandlas till aktier ifall långivaren då skulle vilja det. Fullträff för Bootstrap ju, som gav ut det här lånet när Sivers aktie stod under 4 kronor tror jag. Nu är de ju uppe och handlas runt 50 i alla fall. Man gör alltså på ett lån på $12 miljoner då, från början, alltså runt 120 miljoner kronor. Får man nu idag alltså aktien värda nära 1,3 miljarder. I varje fall räknat på stängningskursen i fredags, något lägre idag nu då, alltså efter aktiens fall. Det blir en utspädning på 6,4% av Sivers aktieägare. Hade ju en nyemission förra veckan också. Så det visar väl helt enkelt på problematiken med att hur viktigt det är att hålla koll på vilka lån ens bolag har. Särskilt i sådana här volatila sektorer, för det kan bli en dyr historia. Jag har också fått besked här om att vi ser fel siffror på vår infront just nu. Så att medan vi kollar, Sandvik verkar inte vara upp 4% och Stockholmsbörsen är upp 0,1% och OMX30 kring nollan. Så att vi håller på och vi kan undersöka det lite här. Ja, jag noterat. Volvo är upp 1,7% i alla fall i toppen här och Saab går ganska starkt. ABB i botten ner något. Och börsen handlas kring nollan. Men det är väl kul att Volvo i alla fall går upp på den här nyheten. Det kan vi verkligen slå fast. Och sen kan vi också dra lite nyheter då. EFN kan idag avslöja att Kinneviks tillförordnade vd Ruben Ritter har storstädat i investmentbolaget när drygt var tredje anställd har fått lämna sedan i februari. Och det kan ni självklart läsa mer om på efn.se. Och sen har även Hemnet introducerat en ny tjänst kallad Underhand för en bostadsmarknad där då allt fler försäljningar inleds utanför den öppna marknaden. Någon kort tanke kring Hemnet har ju inte sett jätteroligt ut på börsen i år. Nej, men precis. Det är väl en aktie som gått segt på senaste tiden. Hårt blankat. Där blankarna ser ut att ha fått rätt. Får det än så länge. Nu lanserar man en ytterligare satsning då på den här förhandsmarknaden, eller vad man ska säga. Tar upp kampen med Booli mer och mer, känns det som. Stora konkurrenten. Jag vet inte, har ni någon koll på Hemnet? Använder produkten? Inte inne på Hemnet så ofta. Bor fortfarande hemma, men någon gång är det dags och då är det väl Hemnet eller Booli. Booli verkar ju vara lite starkare nu. Hemnet har gått ganska uselt får man säga. Ja, och hårt blankad aktie. Vi ser att den handlas ner här 0,2%. Så det verkar inte som att den här nyheten har gjort något superavtryck på börsen. Någon kort avslutande tanke annat än att Stockholmsbörsen handlas runt nollan fortsatt?
Ja, nej men det är väl som sagt, vi hade lite siffror här på bolag som har slagit all time high. Vi har haft ett starkt första halvår, får man ju ändå säga, trots geopolitisk strul och mycket annat. Här ser vi bara bolagen då som slog all time high förra veckan. Och det är ju en bredd ändå, får man säga. Det är Alfa Laval och mycket industri. Vi har Investor, industrivärden, men även bankerna, Nordea, Swedbank, Sobi och även Nordnet, Loomis. Så det är ju liksom här i Stockholm, i USA ser man, där är det tech, halvledare som drar. Här i Stockholm något bredare, även om det är den tunga industrin som verkar driva på utvecklingen. Ja, större bolag också får vi säga. Småbolagen går ju fortfarande ganska dåligt. Loomis är lite roligt. Där vi har ett köpråd som gör det bra på en svag marknad, får man säga. Och liksom lyckas växa och återföra hela tiden pengar till aktieägarna. Tack Jonathan, tack Ture. Vi kan konstatera då att norrmännen dundrar på i VM, men Stockholmsbörsen dundrar också på. Och vi är tillbaka klockan 11.45 när det blir börslunch med Jack Paulsson. Hoppas ni tittar då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.